tror att företagen har en ganska bra plan på hur de tar hand om de som kommer direkt från skolan. Men sen, vad händer sen när de har jobbat i några år? För det är ett ganska långt steg att ta ifrån att vara nyutexaminerad till att bli platschef. Du måste ha rätt mycket erfarenhet. Så det där tror jag det finns mycket att jobba på. Att ta tillvara på de äldres erfarenheter för att till de yngre. Precis. Måste väl utnyttja den kvaliteten och kunskapen som vi har de äldre nu. De som har jobbat så himla länge i branschen, de kan ju allt och vet allt. Det gäller ju för dem att våga släppa fram de här yngre. Det finns säkert en tanke av att de ska föra över erfarenheten ifrån den de har själva till de här yngre. Men sen gäller det ju att låta dem göra misstagen så att de lär sig av sina misstag. Kanske inte blir och rätta dem hela tiden. Det är det viktigaste, att de får ta ansvar liksom, som ny platschef och så här. Så känna att de har ett stöd åt den äldre platschefen då, som styr att dem. Att de vågar ta besluten själv. Jag har nog alltid varit bygg. Jag gick tekniskt först och sen så gick jag på bygg. Det var ett naturligt val och sen så ja, bara läste det vidare. Det bara blev så liksom. Så jag har alltid jobbat inom bygg. Jag tycker det är jättebra. Det är jättebra. Väldigt fritt. Jag jobbar ju som snickare innan som jag blev arbetsledare och läste vidare till platschef. Så det är väldigt fritt. Sen så för min del så var det ett väldigt stort steg. Jag började jobba inom bygg i Karlstad, så flyttade jag till Stockholm ett antal år. Och lite av det var ju för att man var ju hela tiden med den lilla tjejen på bygget. Sen när man kom tillbaka så hade man en helt annan erfarenhet och då blev det helt annorlunda. Det öppnades ju jättemycket nya dörrar när man kom tillbaka då, så det är ju ett jättebra steg. Sen är det lite synd att man ska behöva ta det steget, att flytta härifrån för att bli stor. Och utvecklas mer på större städer. Ja, för att de jobben som finns i en större stad finns kanske inte i en mindre stad. I en mindre stad sitter de som sitter på de här tjänsterna har ju suttit där i alla år och de sitter ju kvar ända tills de går i pension. Så därför får man ju inget generationsskifte på de positionerna. Jag hoppas att det är ganska lätt att komma in i gemenskapen. Vi har ju många som har gjort praktik hos oss som sen kommer att bli anställda. Och då är man ju lite med, känner lite folk redan från början. Ja, det är en bra introduktion med praktiken. Så man lär ju känna gubbarna lite och så flyttar jag på ofta sen liksom. Ja. Det här med en i gänget, det är nog nästan borta nu känns det som. Jag byter ju arbetsplatser och så här och det kommer in yngre personer. Ja, det är positivt tycker jag, för det ska inte vara grupperingar och sånt här på en arbetsplats. Alla ska jobba för en sak liksom, och ha trevligt och roligt på att jobba och driva ett projekt framåt. Liksom. Sen företagen jobbar väl ganska hårt med de här frågorna också. I alla fall vi på Skanska har ju utbildningar som alla går i där. Vi ser på NCC också har. Men just när man pratar om hur viktigt det är att ta hand om varandra och man kommer ut. Det kan nog vara skillnad. Större arbetsplatser är säkert mer vana att ha tjejer eller andra utländsk bakgrund eller vad det nu kan vara. Som mindre arbetsplatser kanske alltid har gjort det här. Vi har alltid gjort det här och så nu kommer det in något nytt. Då blir man lite rädd för att det är något nytt här kanske. På större företag så har ni den egenskapen av liksom att ni får hjälp med sådana här saker. Att ni ska bete sig på ett visst sätt som följer företagets policy och vad som gäller med mobbning och droger och allt sånt här. Så, företag har ju riktlinjer för sånt. Det är kanske svårt för ett mindre företag att ha sån kunskap och lära ut. Sen krävs det nog ett jobb att få alla att se att det här är så viktigt. För många ser nog inte problemet.